alla kära coinflippers, jag heter Leas Deltronic Coin. Och jag ska visa er lite Happy Wheels idag. Så, drawn level. Spy Echo Lightning Vortex. Ja, jag fattar väl det. Jag tror inte jag är efterbliven, men det gör det. Har jag på ljudet? Ja, bra. Så jävla förvirrande. Jag måste sätta pip. Okej, i min förra video skötte jag mig väldigt bra. Jag svor inte någonting. Men det är för att jag var BFH. Alltså. Bye Jimmy. Jag ska vara lite mer som Toby. Jo mamma. Alltså jag undrar om jag kan sätta. Jag ska säkert sätta in pip där jag svär. Ja det ska jag. Jag är så svensk. Okej, PewDiePie är ju svensk, fast han har gjort en commentary på svensk. Timmy! Vad fasen var det? Hump the bicycle! Okej. Don't watch! Timmy! Ska vi leka? Ja! Timmy, du suger på att leka! Okej. Okay. Jag fällade... like a pro! Tusen! Ska jag fastna på den här dumskon också? Shit! Holy... fuck. XD! Den här är inte bra! Alltså jag fick inte likea. You can't walk in shit. Oh fuck. Fuck. Jag älskar den här banan. Press space to start. I love that shit. Okay, black. Shit, jag blev jätterädd. Sen när vi kommer tillbaka. And you got me. Och sen så är jag jätterädd. Oh yeah. Vad till mig? Oh, what happened? Vad sa jag till mig? Okej, armed to finish. Ain't gonna get me, bitch. Okej, jag började lite för mycket som robots. Impale him! Just weird. Shit! Blade Rider. Oh yeah! Oh yeah, sucka! Okay. Don't help me! Ow! Dad! Oh shit, sorry for that. Okay, this- I don't want this vid to be too long. Okay, I fuck. Oh, wait. Okay. Let's move! Bitch, we're gonna move that. Shit. I moved. Okay. Aww, look at that. That's an epic dump of heart donation. I love this heart donations level. Whoa! That was really intense. Vad tyst jag var där! Jag började prata engelska! Okej, okay, that was weird.
Jag får ändra det. Du måste sprite. Jag slog den ut av mitt dumma pass. HD connection. I decide to move whenever I want. Okej, jag börjar här. Jag är så bara kvar på det. Baskis. Hey, bitch, can I get me? Okej, nu kör vi till don't move. Alla kommer såhär bara, alltså jäkla nu heter Don't Move av en anledning jag bara vet att det är en anledning. Fast jag vill inte ha det för kul. Det där var bara synd. Hej Dante! Spelar inte Happy Wheels. Okej, i framtiden så ska jag göra webcam eller så facecam för att just nu har jag haft lite problem. Jag har haft lite problem med min facecam, men jag ska fixa det så fort som möjligt. Cassidy. Bolsra. By random guy from me. What the? Okay, där var retarded. Retarded! Your score. Oh, nice. Nice. What's up? Fuck! Fuck! Dante, säg inte till mig att inte vara som Robux. Jag får vara som vem jag vill! Kom den in på dig? Unlock. Fuck. Bitch ain't gonna get me. Yeah! Hell yeah! Sucka! What? Och så börjar mina fåglar dampa. Men den här var lite mer kreativ, den där med jätten. Nej, den var inte mer kreativ. Don't hunt my swords! Alltså, varför ska jag komma på dig hela tiden? Fan. Efterblivet! Det var så jäkla efterblivet! Och det hade varit efterblivet! Jag vet. Do not move. Oh! Jag hörde lite på mig. HD hard mission. Okej, den där. Jag rörde mig lite och det pajade nog hela grejen. Homesick! Åh, så jäkla. Wait, ta lite. Hold space. Just den här buggen. Do the Harlem shake, Harlem shake. Do the Harlem shake. Alltså det är så CP-at. Jättefall. Jag bara. Då. Det tar typ en halv minut att komma ut där från spelet. Det är jättebra. Boom! HD. Jag ska säkert göra en level. Jag ska spela in när jag gör det. Vi börjar närma oss 10 minuter. Dags för att stänga av. För mig att stänga av snart. Fast skit i det. Level! Någon level till kör vi. Level! Jag har tagit en jet! Vad fattar du det?
Men då heter han. Vad är det för den här jävla? Här hos jag tar tag i en jet, vad är det du inte fattar? Fan. Ska man inte bli träffad av då? Nej, men alltså jet får man ska överleva det. Det var Dante snackade för första gången i mitt liv nästan. Skärta bara. Nej. Men för första gången i videon i alla fall. Okej. Oh no! Alltså den här kanon tar för lång tid. Vi kör till 12 minuter i alla fall. Vad tycker du Dante? Oh shit! Oh fuck no! Okej, okay, jag tror jag kommer behöva armar för att... Och kolla här, armar rör sig när jag rör mig. Alltså... Okej, vi tar en annan. Vi har ungefär en minut kvar. Nej, 11 minuter. Jag är med. You can do it. Okej. Okay. Timmy, you can do it! No, I can't. Jag kan inte göra det, pappa. Jag kan inte, jag är för efterbliven på det. Det är en skam. Ah! Vad skulle jag göra? Jag är för ljud där. Nu ska jag göra en flip där, då fattar jag. Stick, stick! Ah! Jag ser att det blir för Timmy. Okej, han dog. Nej, inte dog, men han slår armarna. Jag tror han förblödde. Armarna och benen, jag tror han förblödde av det. Okej, det här är sista gången jag testat en skam. Jag vill inte göra dem för långa och tråkiga för mina kära coinflippers. Det är bäst! Jag bara klippa bort det. Säger du. Ja, okej, okay, jag klipper till en. Okej, okay, jag får precis säga på att Dante är bättre än mig. Han är bättre än mig på Happy Wheels. Alltså Dante är för tusen ögon. Okej, men tack för att ni har stannat. Tack för att ni har kollat igenom den här videon. Och tack för att ni har stått ut med min noobighet. Hej då, jag älskar! Okej, då.